Tjena tjena, Mattias här från Proffsmagasinet. I den här videon tänkte jag visa upp de fantastiska nyheterna Festool precis har släppt. Det är en vinkelslip och en diamantkap i 18-volt-serien. Båda de här två modellerna har steglösa motorer. Du kan välja själv varvtal mellan 4500 till 8500 varv. Båda två har även inkapslad elektronik och inkapslad motor, vilket gör att de är väldigt, väldigt dammtåliga och tål ganska mycket stryk. Vinkelslipen, där kan du köpa till, det ingår inte, men du kan köpa till en extra skyddskåpa om det är så att du känner att du vill ha lite mer skydd än vad den här ger. Om man är rädd för att skivan går sönder till exempel, eller så kan man köpa en som är mer inkapslad. Den som ingår, det är en perfekt slipningskåpa skulle jag säga. Och den här kanske lite mer vid skydd vid kapning. Diamantkapen har en fantastisk upptagning av dammet som blir när du kapar. Och kör man med rätt dammsugare och använder den på rätt sätt så ska den här fånga 95% av allt damm som blir. Så att det är fantastiskt. Är det så att du kapar och vill komma väldigt, väldigt nära väggen du kör så kan du vinkla upp det här skyddet för att komma hela vägen in. Båda två modellerna levereras med varsitt stödhandtag som är faktiskt gummerat. Väldigt skön att hålla i och dämpar vibrationerna lite grann. Men jag tänkte att vi ska dyka ner en liten demo där vi visar hur mycket damm den faktiskt fångar upp när man kör med en dammsugare. Och sen självklart hur mycket det sprutar ut när man inte kör med dammsugare. Så att om vi nu istället väljer att köra med dammsugare så plockar jag upp slangen här. Som ni hörde så gick dammsugaren ändå. Och det beror på att jag har ett Bluetooth-batteri i så att den skickar på att jag använder dammsugare fast jag inte gjorde det. Så nu kör vi en demo till då med dammsugare inkopplat, Bluetooth-batteri. Så ska vi se att det dammar mycket mindre. Och som ni såg där så dammar det inte speciellt mycket när du kör med en dammsugare. En stor anledning till det är för att klingan roterar åt det här hållet. Och på så sätt kastar upp dammet ut genom utsuget. Och så hjälper dammsugaren till att suga bort det. Sågdjup på en sån här 27 mm i fast läge går inte att justera, så att du kan köra 27 mm och det är det du har hela tiden. Slå till på en sån här maskin, fantastisk på alla sätt och vis.